Sådär, för att bestämma triangelns area här så känns det som att man får först göra titta på vinkelsumman i triangeln och sedan göra sinussatsen en gång och så sedan satsen en gång. Så vinkelsumma i en triangel är 180 grader. Så då kan jag ju ta 180 grader minus 30 grader minus 40 grader. Så det här två, de här två tillsammans är 70 grader. Så 180 minus 70. Det är ju 180 minus 70. Det är 110 grader. Så, där. så den här vinkeln här är 110 grader. Så. Och Då får jag räkna ut den här sidan. då. Jag kan kalla den för A. Så. så har jag att sinus för 110 grader genom A förhåller sig på samma sätt som den här sinus 30 grader förhåller sig till sidan 28. Multiplicera med A på båda sidor så får jag att sinus 110 grader är lika med a gånger sinus 30 grader genom 28 multiplicera med 28 på båda sidor dividera med sin 30 på båda sidor så får jag att a är lika med 28 sin 110 grader delat med sin 30 grader. Och vad blir det där då? 28 sin 110 delat med sin 30. Det blir alltså att a är lika med 52,6. Sådär. Oj! 52,6 centimeter. Sådär. Och när jag har kommit sådär långt så får jag gå över till Aria -satsen då. Aria satsen. ariasatsen. Och Det här var ju sinusatsen då. då har vi att area är lika med... Jag delar med 2 här. A som var 52,6 gånger 28 gånger sin 40 grader 52,6 gånger 28 gånger sin 40 delat med 2 så där. Så jag får att arean är då ungefär lika med. Och så sen så har jag två värdesiffror här. Så jag svarar med två värdesiffror i svaret. Så det här blir ungefär då 470 cm2 cm.